Fredrik Hansson, vår huvuddomare i den här matchen, har med sig Anders Böving och Johan Kristoffersson. Almir Kadiric, fjärde domare i den här matchen. Som vi också hälsar välkomna till det här Smålandsderbyt. Smålandsderby på Myresjöhus Arena. Det är Öster i de röda tröjorna som sparkar igång till vänster bild mot Jönköping Södra i de sedvanliga gröna ställ. Bollen slås in undan av Krona. Krona som alltså kommit in i mittförsvaret här för i Södra i den här matchen. Vinner även nästa duell. Här har vi James Keane. Hinner inte fatta den bollen. Johannesson jagar för att kunna vinna den här bollen. Gör det lite väl tydligt där när domare Hansson befann sig nära situationen. Johannesson som då får ett en större ansvar här när Kalle Johansson saknas. Det är ju Johannesson som är målbäst i Öster. Fem stycken har det blivit hittills den här säsongen. Här har vi Abdullahi. Krona. Många dueller för Sebastian Krona hittills i match. När vi ändå pratar om tidigare spelare respektive lag. Vi nämnde ju Drott här tidigare. I Öster så är ju faktiskt Krona en spelare som har ett förflutet. Här i Öster. Spelade en säsong i klubben 2017. Blev ett mål och två passningspoäng på 26 matcher. Abdullahi tappar den bollen, rivs ner och James Keane tycker inte att det var någonting att blåsa för. Och ju en rivig spelstil, engelsmannen. Krona. Smiley får frispark på mittplan. Ja, rivig spelstil, ja. Johan Persson. Ja, men det är en spelare som vi har vant oss vid. Spelas där på gräns. Svensson. Boll som går in mot Abdullahi. Vidare för Gustafsson.
Filip Örnblom. Sent inkastad i den här elvan. Men det var ju som Velić var inne på inför matchen här. Det är ju en spelare som är van ändå att spela på den där ytterbackspositionen. Har ju fått spela allt mer den här säsongen om vi jämför med i fjol. Men har ju också kastats omkring en del på flera olika positioner. Yellow nickar rakt på Johannesson som hamnar mellan tre stycken grönklädda. Bollen ändå till James Keen och Persson. Återigen Johannesson som samlar upp den nicken från Sive. Alamari. Här har vi Hamidović, försöker vägg spela på ett där fram mot Daryl Smiley. Ja, innan uppehållet här som vi hade med landslagsspel så vann J Södra mot Örgryte på hemmaplan 5-2. Två mål av Edin Hamidović och tre av Daryl Smiley. Säger ju en del om hur nu heta det anfallsparet är för tillfället. Och hela laget, hela 10 matcher alltså utan förlust. För Andreas Brännströms Jönköping Södra. En boll mot Johannesson, men Sive hinner dit. Kwakwa. Frisparken till gästerna. Ser vi till Östers 5 senaste matcher så ser det ut på följande vis. 0-0 senast mot Varberg var ju ändå ett bra steg i rätt riktning. Men när jag pratade med Velić inför matchen här så var det just den där BP-matchen som vi ser där på bortaplan som slutade 1-1 som sved allra mest för tränaren. Han menade på att det där var en match som man kanske borde ha vunnit. Spelade ju med en man mer under stor del av den matchen. Lyckades ändå inte få in ett vinstmål. Annars så har man ju faktiskt plockat en del poäng här på slutet när Dennis Velić kommit in som huvudtränare istället för Christian Järdler. Vi ska återkomma till det senare. Andreas Brännström som har den här resultatraden av de fem senaste att blicka tillbaka mot. Som ni ser, det är ju idel segrar. Det är klart att den där senaste matchen när man vann med 5-2 sticker ut, och det är ju Jönköping som säsongen har varit inblandad i en del matcher där det har blivit en hel del mål. Eller få som har glömt den där matchen i fjärde omgången när man besegrade Norrby på bortaplan med 7-1. Även då gjorde Smiley och Hamidović många mål, men då var det motsatt sätt till senast. Då var det Hamidović som gjorde 3 och Smiley 2. Här är Öster som kommer längs vänstersidan. Svensson. Lyckas hitta rätt med den passningen. Här är Persson. Den bollen blir svår sen framåt Keen som inte får grepp om den. Lundgren. Måns Karlsson avvinner det motlägget. Drott. Och nu öppnar det upp sig. Här kommer Simon Helg med fin yta. Helg till Drott. Bakom finns Persson. Ut på Helg igen. Fyller Silverholt på. Inspelet kommer. Och då är det Pavic som går omkull. Men ingen straff i den situationen för Mattias Pavic som blir liggandes kvar där i södra straffområden.
uppe på benen nu igen. Mera Öster och mera Simon Helg. Även om man inte kom till något avslut i det anfallet så var det i alla fall lite farligt när Simon Helg kom till det där inspelet. Kwakwa. Återigen är det en efterslängd där av Persson som kommer lite för hårt in på Kwakwa. Och här ser vi Pavic som går omkull och sen Keen som ger sig på Sebastian Krona. Ja, det där ska nog Keen vara ganska glad för att inte Hansson såg. Fast det var ju ändå så att han fick hjälp av sina assisterande, det kan vi tänka. För det blir ett gult kort på Keen. Det känns ju helt riktigt när vi fick se de där reprisbilderna. Femte varningen för säsongen för James Keen. Dennis Velic som ville ta sig ett snack där med en av domarna. Pavic in i straffområdet. Här kan det bli någonting för Öster. Ändå inte. Johannesson, kommer han åt bollen? Nej, den går till Enoch Kwakwa. I södra kan spela ur den situationen, men sen går ju passningen inte rätt mot Smiley. Istället Oliver Silverholt, och just nu när vi har spelat 11,5 minuter ungefär så känns det ju som att Öster är det laget som har mest medvind i inledningen av matchen. Örnblom pekar vart han vill ha löpningen. Och där är Krona och nickar undan. Krona som återigen får en tuff smäll emot sig. Keen förra gången. Nu är det David Johannesson som kommer in sent på Krona. Ja. Det gäller att välkomna gamla och tidigare lagkamrater. Krona som just lämnar över där på Kwakwa innan Jesper Svensson tar vid. Drott. Keen och Silverholt. Silverholt har Helg här utanför. Och in i mitten. Krona undan. Persson ska gå på skott. Han testar men skjuter rakt på Kwakwa. Kwakwa som försöker komma loss från Persson. Och den här gången så vinner Persson boll. En förbrant boll mot Simon Helg. Edin Hamidovic, 12 mål har han gjort. Sen följer även tre ytterligare spelare som har gjort lika många. Astrid Selmani som ju fullständigt spottade ur sig mål i början av säsongen framför allt. Men som ni kunde se där också, Hamidovic som spelat mindre matcher än kollegorna där uppe i toppen av skytteligan. Rasmus Wiedesheim-Pohl som gjorde Halmstads mål igår. När laget alltså kryssade. Gick även han upp på 12 mål. Här har vi Örnblom.
Testar man på vänsterkanten istället, Silverholt. Boll mot Pavic, går inte rätt en gången. Abdulali, spännande att följa. Nya holländaren här som tappar bollen. Och ingen vidare schysst passning heller. Här kommer Pavic. Då finns det skottläge för Pavic. Vill ju gärna vända med högerfoten och komma till skott med den. Och lyckas med det, men då står Krona i vägen. Gustafsson håller undan för Helg som ändå behåller bollen. Här kommer Drott. Inspel eller skott, den går mot mål. Och det blir ju väldigt farligt när Pavic är framme. Ja, det spelar nästan ingen roll om Pavic är ytterback eller yttermittfältare. Han befinner sig nästan alltid i straffområdet när bollen lyfts in på det där sättet. Och det är ju väldigt nära att han kan komma åt bollen också. Men Tom Sive gör det som krävs i den situationen. Håller bara undan tillräckligt mycket. Och då kommer han inte åt att få huvudet på bollen. Mattias Pavic som kom från Oskarshamn under sommaren 2016 till Öster. Har ju även ett förflutet i Kalmar FF sen tidigare säsongerna 2010 till 2013. Örnblom samspelar med Pavic, kommer han åt den. Hela slutar med inkast i södra. Helg som hittar fram med passningen. Silverholt, tidigt inlägg undan Krona. Den här bollen vinns av i söder efter slarv av Österförsvaret. Lundgren var det som slog undan passningen. Karlsson sen framme med huvudet. Alexander Jallow. Nära att få fram den bollen till Amidovic som ger tummen upp. Jallow som skulle ha varit med och spelat för Rolle Nilssons U21 landslag här under landslagsuppehållet. När U21 landslaget mötte Irland på Guldfågeln Arena nere i Kalmar. Jag tror nog lämna den samlingen av familjeskäl. Kommer i alla fall till spel i den här matchen och det är såklart glädjande för Jönköping Södra. Ju vital får man säga för framförallt kantspelet. Här kommer Keen, utmanar Liban Abdullahi. Pavic efter att Öster vunnit tillbaka bollen. In mot Helg. Kan han skjuta härifrån, väljer att hålla i. Vidare på Persson, öppnar upp sig för Örnblom. In spelet går väl bara till Frank Pettersson. Svensson, här är en fin boll mot Hamidovic. Vad kan Hamidovic göra här? Får inte med sig någon vidare bra första touch och då försvinner bollen för honom. Men där är ju lägen som han gillar ändå, Edin Hamidovic, när han hamnar i
en mot en situationer. Andreas Brännström, tidigare i Dalkurd och även en lång spelarkarriär bakom sig också, bland annat i Sirius. Sirius som ju igår tog ett viktigt kliv i att kunna behålla den allsvenska platsen efter en 2-0-vinst mot Falkenberg. En allsvensk plats inför säsongen 2020 som ju J Södra också jagar. Här kommer Silverholt. Många inspel från Silverholts vänsterfot. Den här gången går inte bollen fram. Det är ofta Krona där som hinner dit och stå i vägen framför Johannesson. Samtidigt kommer Alexander Jallow. Vad kan han hitta på? Ja, Österspelarna snabbt samlade. Smiley som försöker. Fin boll ut mot Yellow. Vidare på Hamidovic. Vad har vi i straffområdet? Abdullahi finns där. Här är Kwakwa. Yellow. Kwakwa. Smiley. Hamidovic går på skott med rakt på Lundgren. Andra bollen går ut för Alexander Yellow. Nu har man lite tryck i Södra. Första gången egentligen i matchen här när vi har spelat ungefär första halvan av första halvlek. Men närmare kommer man inte än att Hamidovic skjuter rakt på Lundgren. Dennis Vilic, ja, 6 poäng på 6 matcher som huvudtränare. Tog över alltså efter Christian Järdler inför mötet med Syrianska 31 juli. Efter det alltså så har det blivit 2 oavgjorda matcher och en vinst samt 3 förluster. Abdullahi hittar upp mot Smiley. Eller Kwakwa ska jag säga. Här är Abdullahi som fördelar vidare. Det är en väldigt fin passning det, och då hinner Malmqvist ut. Och har vi en straff? Ja, vi har det. Vi har en straff i den 23:e minuten för Jönköping Södra. Och det är efter att domare Hansson fått hjälp där av sin assisterande. Vi kollar på reprisen. Malmqvist kommer ut och har ner Smiley. Eller Smiley, vad ska jag säga? Det är ju Tom Sive som är... Eller Elias Gustafsson, nu är det många namn. Elias Gustafsson som är neddragen, det blir en ursäkt för det. Det är Gustafsson som kommer där på utsidan. Och Malmqvist menar ju på att jag är absolut inte på ytterbacken. Och ett kanonläge för Edin Hamidovic att kliva upp i ensam skytteliga topp. Av dem totalt 12 målen han har gjort hittills har 3 kommit på straff. Nu frågar vi oss om ett fjärde ska komma i det här Smålandsderbyt. Edin Hamidovic mot Robin Malmqvist.
Robin Malmqvist som har hållit två nollor hittills den här säsongen. Nu ställs han mot en av seriens vassaste målskyttar. Men Edin Hamidovic har fått vänta länge, men det spelar ingen roll. Han placerar in 1-0 i Södra i den 25:e minuten. Och då har gästerna ledningen i det här Smålandsderbyt. Men som sagt, han fick vänta väldigt, väldigt länge där, Hamidovic, innan han fick chansen att placera dit sitt 13:e mål för säsongen. Och då kliver han upp i ensam skyttliga ledning just nu, alltså på 13 mål. Det är en väldigt behärskad straff. Trots att han får stå där i en och en halv, två minuter, så är han ändå så där pass kylig när han rullar dit matchens första mål. Och jobbigt såklart fortsatt för Öster, som ändå har skapat en del här i första halvlek. Abdullahi. Där kommer Alamari, vinner bollen mot Persson. Skickligt gjort av Alamari. Alamari som har byggt på fysiken lite grann inför den här säsongen. Det är många som pratar om det runt laget som följer i Södra. Startade i bara 14 av 28 matcher i fjol, Alamari. Hittills i år har han startat samtliga 22. Frisparken går för Öster och Jonathan Drott. Var ska den här frisparken ta vägen nu? Det är en boll som går mot Helg i kombination. Och Helg i straffområdet, snett in och bakåt. Där finns bara en och Kwakwa. Och då har vi matchens första hörna i den 28:e minuten. Där kommer man ju till ett bra läge i Öster. Det gäller att sista passningen kan komma till rätt adress. Här är det Pavic som servar och bollen, den studsar upp i händerna på Pettersson. Via Daryl Smiley. Hamidovic, kolla vad läckigt han gör det där, samtidigt som Kwakwa får en ny stämpling. Den här gången är det Jonathan Drott som delar ut den. Han har haft sina duster med Persson tidigare i matchen. Enoch Kwakwa som inte fick nytt förtroende i Falkenberg. Och då hämtades han in av Andreas Brännström hit i Södra. Återigen Kwakwa. Får en ny knuff den här gången, tänkte jag säga, att det inte blir frispark. Men den kommer sent där, avlåsningen. Efter att Persson tryckt till Kwakwa i ryggen. Den känns väl ganska klar, va? När vi kollar på den repris. Smiley bröstar ner. Abdullahi hittar
foten där på Hamidović. Kwakwa kämpar tillbaka bollen. Yellow. Och så missförstånd mellan Kwakwa och Smiley. Han startade bara 10 matcher. Av 22 för Falkenberg under fjolårssäsongen. Vilket gjorde att han valde att söka lyckan här hos gästerna i södra. Kina, han går på skott. Krona hinner dit och täcka. Då har vi återigen matchens första hörna, men nu från höger. Så 2-0 i den statistiken för Östersten. Hörnan kommer, vart landar den? Den nickas undan. Ett nytt läge här för Helg att lyfta in. Och då står Sivi i vägen. Lundgren med den bollen. Hela vägen bort till den yttre delen av straffområdet. Inkastet för James Key. Johannesson får huvudet på den. Pavic in dit före Yellow. Yellow som ändå stötbryter den bollen, men då landar den ju bara hos Filip Örnblom. Som kombinerar sig fram med Pavic. Örnblom sträcker sig fram och bollen går för Drott som inte väljer skott. Istället Silverholt. Silverholt laddar. Men Al-Amari, nästa J-södra spelare, att hinna in och täcka skott. Helg plockar ner den här bollen fint, men då har vi en flagga som är uppe där på Simon Helg. Och fortsatt tungt alltså för Velic. Och för er Östersupportrar som eventuellt kommer in sent i den här matchen och som undrar, var är Kalle Johansson någonstans? Ja, Johansson valde, han hade inte så mycket till val, snarare att kasta in handduken här precis innan matchstart. Var ute och värmde och skulle komma till spel, men febersjuk, vilket hindrar Johanssons medverkan i den här matchen. Här är Pavic. Lundgren, Persson förlänger. Ja, där gör Kim bra. Innan Al-Amari sticker in precis framför Kino och snor bollen. Yellow försöker rycka förbi både Pavic och Örnblom och gör ju det på bästa sätt. Här kommer Yellow, men då hinner Pavic tillbaka. Får också frisparken med sig. Men här såg vi lite av vad Alexander Yellow kan göra här. Utmanar två stycken österspelare. Det är få som har missat det också, att han var ju faktiskt på väg till Göteborg här tidigare under sommarfönstret, men en övergång som stoppades upp i sista stund och därför kvar i södra. Och har ju kontrakt även över nästa säsong med klubb. Matchens andra gula kort.
Den här gången är det Jönköpings spelare som ska drabbas av det, och då var det Elias Gustafsson som var lite väl brysk i den tacklingen. Andra varningen för säsongen för Gustafsson, som ju såg till att fixa fram den där straffen också. Som Hamidovic förvaltade. Frisparken. Samtidigt som en Jönköpingsspelare dras ner. Det var Smiley som får frisparken med sig i den situationen. Bollvinst av Abdullahi, men då resulterar det i frispark för Öster. Persson som slår igång den för Silverholt. Tre stycken rödklädda i straffområdet, men bollen går förbi samtliga hela vägen bort hit för Yellow. Svensson. Smiley tar emot och var Hamidovic redo att sticka. Påbörjade en löpning där, men bollen gick aldrig fram mot skytteligaledaren då, som han alltså är nu i denna stund, Edin Hamidovic. Kastet för Öster. Frågan är om man har någonting att sätta till. Ja, Drott vinner den duellen, men sen hittar man ju inte rätt i passningsspelet riktigt i hemmalaget. Svensson. Nickas ner av Silverholt. Här är Helg. Då får Gustafsson jobba tillbaka mot Helg, som annars har haft en ganska så lyckad första halvleken då, sett till hur han har kommit runt här på vänsterkanten. Och nu tar han sig in i straffområdet också, Simon Helg, men då står Abdullah i vägen. Vänder man på spelet, Örnblom är där.
Drott pekar, vill att Örnblom ska komma ut och då kommer skottet istället. Drott testar via huvudet är på Tom Sive. Smiter bollen över ribban och har vi en ny hörna för Öst. Simon Hell som återigen joggar ut för att ta hand om den. Så är det en Öst Jönköpingsspelare i form av Tom Sive som går ner. Ingen frispark, istället får Sive skynda i tid och då lyfts bollen in av Hell på nytt och så blir Pettersson för grymma där på Karlsson. Tycker att Karlsson kommer in alldeles för tufft i duellspelet där mot målvakten. Och Krona där och se till att lugna ner allting och vi kollar på reprisen. Ja, det är klart att Karlsson måste gå för det, men han kommer ju in lite sent där mot Pettersson helt klart. Pettersson som har hållit 6 nollor hittills den här säsongen. Hittills håller han också nollan i den här första halvleken. Frågan om det är J. Södra som ska kliva in i paus med ledningen här efter första 45. Johannesson utmanar att kunna vinna bollen mot Krona. Frisparken går också för Öster. Men det är Sebastian Krona där som får mest ont. Får foten i huvudet där från Johannesson. Krona som har spelat 16 matcher tidigare på säsongen, startat samtliga. Och är alltså tillbaka in i elvan. Mattias Pavic, frispark i den 44:e minuten. Med högerfoten tar han satt som åtta. Bollen landar hos Silverholt, men det blir inte heller så lyckat. Då får Helg testa istället och Helg går på skott. Men rakt i famnen på Pettersson som placerar sig bra. Tungt skott av Helg, men rakt på i södra målvakten. Persson nick rakt upp i luften. Kwakwa sen får faktiskt ut bollen till Yellow. Sive kylig där mot Pavic. Och Hamidovic som inte nådde Yellow. Istället Persson. Den här gången James Keane. Jag var inne på det tidigare. Det är en spelare som delar ut smällar, men han får ju ta en hel del också. Engelsmannen Keen. Drott sliter sig loss men får bollen lite för långt ifrån sig. Och kan Abdullahi rensa bort den där. Gustafsson. Svensson. Bollen till slut för Filip Örnblom. När klockan tickar upp mot 45 minuters spel så ska vi minst ha en minut ytterligare att spela. En minuts tillägg av matchen när Edin Hamidovic får den här bollen. Yellow kommer bakom honom. Bollen chippas över både Smiley och Karlsson och då finns Almqvist där.
Johannesson nickar ner för Örnblom. Dryga 30 sekunder kvar av den här första halvleken då. Frågan är om Öster ska få till en möjlighet att kunna komma till en kvittering. Just nu J Södra som såklart är nöjda med att kunna hålla i bollen och kliva in i paus med en 1-0-ledning. Och det är ju inte mycket som talar för någon annat. Och där är första halvleken slut. Fredrik Hansson, domaren, låser av för första 45. Och då har vi en 1-0-ledning för J Södra. Edin Hamidovic som placerade dit 1-0 på straff. Efter att Elias Gustafsson blivit nerriven av målvakten Robin Malmqvist så kunde Hamidovic sätta dit sitt 13:e mål för säsongen. Och vi tar och tittar på lite statistik, lite siffror helt enkelt från den här första halvleken. Och starkt bollinnehav för Öster som ju ägde bollen under väldigt stora delar under framförallt första 15-20 minuterna av den här matchen. Sen kommer J Södra in lite mer i det. 2-2 i hörnor, det stämmer inte riktigt med den statistiken som jag själv har skrivit upp här faktiskt. Men får väl kolla på det ytterligare. 5-9 i frisparkar och så 2-1 i gula kort. Vi har pratat med Hamidovic tidigare. Nu står du där ensam på toppen av skytteligan, Edin. 13 mål, berätta, ja. Hur gick tankarna när du fick svara den här straffen? Du fick ju vänta en stund. Jag har fått vänta några gånger nu på när det kom till straffarna. Och jag bestämde mig för att skjuta hårt. Hårt lågt och det gick in. Det var skön känsla. Ja, du gör mål igen mot Öster. 2-0 vann ju vårmötet med. Du gjorde samtliga två mål där. Och nu gjorde du mål här idag. Hur ser du på er första halvlek rent allmänt då? Vi är riktigt dåliga faktiskt. Vi kom inte alls upp i nivå. De dubblar på kanterna på oss. De har ett bollinnehav. Vi kommer inte riktigt åt dem.